Röda blodkroppar, eller erytrocyter, är små runda celler med en liten inbuktad mittdel. Det kallas för att de är bikonkava. Och det är förstås ingen slump att de har den här formen. Det har nämligen flera fördelar. Dels så ger det en ökad yta samt en flexibilitet som är nödvändig när de transporterar sig ut med våra smalaste blodkärl, kapillärerna. De röda blodkropparna har en huvuduppgift och det är att transportera syre från våra lungor till kroppens alla celler där de tar med sig koldioxid tillbaka till lungorna så att vi kan andas ut det. Tänk dig att de fungerar som bilar på kroppens vägnät där lasten är syre och koldioxid. De kan transportera syre tack vare att de innehåller ett protein som heter hemoglobin. Och hemoglobin innehåller järn. Och järn binder syret till sig. Hemoglobinet är också det som ger blodet dess röda färg. De röda blodkropparna produceras i benmärgen och har en livslängd på ungefär 120 dagar innan de bryts ner och ersätts av nya. Under deras livstid så färdas de hela 500 kilometer. Och ett annat intressant faktum är att en droppe blod innehåller miljontals med röda blodkroppar. Om man inte har tillräckligt med röda blodkroppar eller när blodkropparna inte innehåller tillräckligt med hemoglobin så kallas det för anemi eller blodbrist. Och det kan leda till bland annat trötthet, yrsel, blekhet, hjärtklappning och andfåddhet. Anemi kan orsakas av en blödning, vitaminbrist, järnbrist, att det finns en för låg produktion av röda blodkroppar eller att de bryts ner i en alltför snabb takt och kroppen inte hinner med att producera nya. Ett onormalt högt antal röda blodkroppar kallas för polycytemi och är betydligt mer ovanligt jämfört med anemi. Det är en blodsjukdom som finns i många olika former och som inte kommer täckas i den här videon. Och vi har verkligen bara skrapat på ytan. Det finns förstås mycket mer att säga om de röda blodkropparna som bär livet, alltså syret, i sig.